Everybody. Hur mår ni allihopa? Good. Only half the room. Halva rummet mår bra. Well, this is a privilege for me to be back here again this year. Det är verkligen ett privilegium för mig att få vara tillbaka här i år. I really loved my time here last year. Jag älskade verkligen att vara här förra året. I've said to a few people just even during this last year. Och jag har sagt till flera stycken under det här året som har gått. That I really loved what I saw. Att jag verkligen älskade det jag såg. And I really loved you. Och jag älskade också verkligen er. One of the things that I really love about you. Och en av de saker som jag verkligen älskar när det gäller er. Is just how passionate you are for the Lord. Det är den passion som ni har för Herren. And it really moved me last year. Och det rörde verkligen vid mig förra året. And to see that it's happening still is a good sign. Och att se att det här verkligen händer igen, det är ett sånt gott tecken. Let me just say a few things of encouragement. Jag skulle bara vilja säga några saker som till uppmuntran för er. There's a few things that I've just seen in our last day together. Det finns några saker som jag har sett här bara under det senaste dygnet som vi har haft tillsammans. Very, very encouraging. Mycket, mycket uppmuntrande. I really feel like in praying for you. Jag har känt så här när jag har bett för er. And in praying for our time this weekend. Och när jag har bett för den tid vi ska ha tillsammans den här helgen. That the Lord is defining you. Att Herren definierar er. And the Lord is speaking to who you are. Och Herren talar till er om vilka ni är. As a movement. Som en rörelse. And two of the things that I find very encouraging. Och två av de saker som jag har känt har varit så uppmuntrande. Just from last year to this year. Om man jämför förra året och med det här året. Now worship was fantastic last year. Låsningen till tillbedjan var fantastisk förra året. But is amazing this year. Men är helt fantastisk det här året. And this is what's so powerful about it. Och det här är vad som är så mäktigt med detta. I love that you're doing worship in your language. Jag älskar att ni sjunger lovsång på ert eget språk. There's a heart cry in your people. För det finns ett hjärtats rop hos ert folk. Where worship will find that heart cry. Och tillbedjan kommer liksom komma ut från det hjärteropet. There's a sound. Det finns ett ljud. That overrides even any sermon. Som liksom hörs över vilken predikan som helst. And how many know Jesus is an American? Och hur många vet detta? Jesus är inte amerikan. I don't think he's Irish either. Och jag tror inte han är irländare heller faktiskt. I know he's not Irish. Eller jag vet att han inte är det. He's Scottish. Oh, sorry, Scottish. Säger de här framme. Yeah, see? Yeah. Well, he may be Scottish. Kanske skotsk. The second thing that I find really, really encouraging. Det andra som jag finner så otroligt uppmuntrande. Is just how much ministry is taking place. Det är bara hur mycket betjäning som pågår här. And how many people are involved with ministry. Och hur många människor det är som är involverade i detta med like, att betjäna. That is a wonderful picture. Det är en sån vacker bild. Of the church. Av församlingen. Of the army in action. Och av armén i aktion. Because it's a good sign that God's doing something. För att det är ett gott tecken på att Gud faktiskt gör någonting. That he's equipping the army. Att han utrustar sin armé. And it is the equipping of the saints. Och det handlar om detta, att utrusta de heliga. Not the saint. It's all of us together. Aha, det är de heliga, inte den heliga, en specifik person. So be encouraged. Så var uppmuntrade. Because it's going to take all of us ministering together. För att det kommer krävas att vi alla betjänar tillsammans. All of us working together. Att alla av oss jobbar och arbetar tillsammans. Amen. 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 Well, the Lord's presence is here. Guds närvaro är här. I'm happy if the Lord is here. Och jag är glad om han är här. Makes what I do much easier. För det gör det jag ska göra så otroligt mycket lättare. And I really feel like the Lord's going to minister to us tonight. Och jag känner verkligen att Herren själv kommer att betjäna oss här ikväll. And one of the ways that I feel like the Lord's going to minister to us tonight. Och ett av de sätt som jag tror han kommer göra det på. Is that I feel like the Lord's going to bring freedom to some of you. Är att jag känner att Herren kommer komma med mycket frihet till en del av er. In some of the things that I'm going to share. Genom några av de saker som jag kommer dela med mig. I love your theme for the sake of the world. Och jag älskar temat som ni har för konferensen för den här världens skull. Because it suggests something bigger than ourselves. För att det antyder att det här handlar om någonting mer än bara oss själva. Bigger than our own comfort. Större än vår egen bekvämlighet. Thinking of other people other than ourselves. Och
att vi tänker på människor som är utanför vår egen krets. It really is a kingdom expression. Det är verkligen ett uttryck för Guds rike. And we find it all through the scriptures actually. Och vi hittar ju det här genom hela Bibeln faktiskt. We find this for the sake of. Det här för den här och den här sakens skull. We find it where the scriptures talk about for my father David, for the sake of my father David. För min fader Davids skull till exempel. For the sake of my people. För mitt folks skull. For the sake of what God has done. För grund av vad Gud har gjort för den sakens skull. We find it in Psalm 23. Och i Psalm 23. Where it says that the Lord restores our soul. Där det står att Herren han återupprättar vår själ. For his name's sake. För sitt namns skull. And then we find in the New Testament, we find in the book of Luke. Och så i Nya testamentet i Lukas. Several references. Så står det på flera ställen. For whoever will save his life will lose it. Den som vill vinna sitt liv ska förlora det. And whoever will lose his life for my sake. Men den som förlorar sitt liv för min skull. Will find it. Han kommer finna det. We find in chapter 21 of Luke, it talks about. Och i Lukas 21 så står det. That you'll be hated for God's sake. On behalf you'll be hated for his name's sake. You beheaded. No, not beheaded. Beheaded. No, not beheaded. We can't start there. We can't start on beheaded. We can't do that. No, for the sake of the Lord. För den här världens skull. You'll be uncomfortable. Så kommer du att ha det obekvämt. You'll be hated. Not beheaded. I'm sorry. I'm thinking British. Okay, I'm not gonna say that again. I'm not gonna say that word again. Obviously. Vi kommer bli hatade för min skull. But I'll tell you why I love this. I love this theme. Men jag ska säga varför jag älskar detta. Because it really is a kingdom mindset. För det handlar verkligen om ett tänkesätt som har Guds rike till. This is what the kingdom is all about. Det är detta som Guds rike handlar om. It's putting others before ourselves. Att sätta andra före oss själva. There is no self in the kingdom. Det finns inget själv i riket. And so this gives us a bigger picture. Så det här ger oss verkligen en större bild. The power of the church really. Kraften som finns i församlingen. That when everybody runs out, att när alla springer ut, the church runs in. Så springer församlingen in. That's the power of who we are. Det är kraften i vilka of Christ vi är. In us. Av Kristus i oss. For the sake of the world. För den här världens skull. It is a theme of dying to self. Det är ett tema som handlar om att dö ifrån sig själv. Dying to what's comfortable. Och att dö bort från det som är bekvämt. Dying to what's convenient. Och dö från det som bara är lätt och enkelt. And when I think about the kingdom of God. Och när jag tänker på Guds rike. You know, I think about again all through the gospels. Tänker genom hela evangelierna. How Jesus loved. Hur Jesus älskade. How Jesus served. Hur han tjänade. How Jesus ministered. Hur han betjänade. All of those aspects of the kingdom. Alla de här olika aspekterna av riket. And as a byproduct. Och som en biprodukt av detta. People were healed. Så blev människor helade. People were saved. De blev frälsta. And people were delivered. Och de blev befriade. I liked what Alan said this morning about the compassion of God. Och jag tycker så mycket om det Alan sa i morse om Guds medkänsla. Because the compassion of God is what calls us into the cause of Christ. För att det är Guds medkänsla som för oss liksom ut i det som är Kristi tjänst. It is the model that Jesus left for us. Det är den förebild som Jesus gav oss. That every time Jesus would see somebody. Att så fort Jesus såg någon. That he would be full of compassion. Så fylldes han av medkänsla. And he would move towards them. Och så drogs han mot dem. And that is what we're about this weekend. Och det är det som den här helgen handlar om. For the sake of the world. För den här världens skull. That we would be a people of compassion. Att vi skulle vara ett folk som är fyllda av medkänsla, barmhärtighet. One of my favorite scriptures about the ministry of Jesus. Ett av mina favoritbibelord om Jesu tjänst. It comes out of Acts chapter 10. Kommer från Apostlagärningarna kapitel 10. Just a small portion here. En liten del av den versen där bara. It says this, how God anointed Jesus of Nazareth. Det står att Gud smorde Jesus från Nazaret. With the Holy Spirit and power. Med helig ande och kraft. And how he went around doing good. Och han gick omkring och gjorde gott. And healing all of those who were under the power of the devil. Och botade, helade alla de som stod under Satans makt. I love that translated. Och jag älskar den här översättningen. Because doing good. Därför att göra gott. Means acts of kindness. Det betyder vänliga, barmhärtiga handlingar. And releasing people from under the power of the devil. Och att sätta människor fria som har stått under djävulens makt. Is releasing people from oppression. Det handlar om att befria människor från förtryck. And that is the kingdom message. Och det är Guds rikes budskap. Doing good for other people. Att göra väl mot andra människor. Doing acts of kindness. Att utföra vänliga, snälla handlingar.
Do you know that kindness has the power? Vet ni att det finns kraft i vänlighet? To disarm people. Till att avväpna människor. Kindness has the power. I vänlighet så finns det kraft. Where people will take their armor off. Där människor tar av sig hela sin rustning, sina vapen. It's why Jesus acted in kindness. Det är därför Jesus handlade så vänligt. Kindness has the power. Vänlighet har kraft. To release people from oppression. Att befria människor från betryck. From the great oppressor. Från den stora betryckaren, förtryckaren. Who's always oppressing. Som alltid förtrycker oss människor. And you and I. Och du och jag. For the sake of the world, för den här världens skull, and doing acts of kindness, genom att vi gör vänliga handlingar, can release people from under oppression. Kan befria människor som står under betryck. That's powerful. Det är mäktigt. I'm going to talk out of Second Samuel chapter 9 tonight. I'll have her read it. Just to give you a context, I want to talk about the power of kindness tonight. Jag ska läsa från, vi ska prata om andra Samuelsboken 9 ikväll, och jag kommer prata just om vänliga handlingar. And how mercy and grace and kindness are kingdom aspects. Och hur barmhärtighet och nåd är aspekter av Guds rike. Okej, jag läser hela kapitel 9 i andra Samuelsboken. David frågade: finns det ännu någon kvar av Sauls hus som jag kan visa godhet mot för Jonathans skull? Nu hade Sauls hus haft en tjänare som hette Siba, och honom hämtade man till David. Kungen frågade honom: är du Siba? Han svarade: jag är din tjänare. Kungen frågade: finns det ingen kvar av Sauls hus mot vilken jag kan visa Guds godhet? Siba svarade kungen: en son till Jonathan finns ännu kvar, en som är förlamad i fötterna. Kungen frågade: var finns han? Han svarade: han är nu i Amiels son Makirs hus i Lodibar. Då sände kung David och lät hämta honom från Amiels son Makirs hus i Lodibar. När Mefiboset, Sauls son Jonatans son, kom till David föll han ner på sitt ansikte och bugade sig. David sa: Mefiboset. Han svarade: jag är din tjänare. David sa till honom: var inte rädd, för jag vill visa godhet mot dig för din fader Jonatans skull, och jag vill ge tillbaka din farfar Sauls alla jordagods, och du ska alltid äta vid mitt bord. Då bugade han sig och sa: vad är din tjänare att du skulle bry dig om en sådan död hund som jag? Därefter kallade kungen till sig Sauls tjänare Siba och sa till honom: allt vad Saul och hela hans hus ägde har jag gett åt din herres son. Du med dina söner och dina tjänare ska bruka jorden åt honom och inbärga skörden för att din herres son ska ha bröd att äta. Men Mefiboset, din herres son, ska alltid äta vid mitt bord. Siba hade 15 söner och 20 tjänare, och han sa till kungen: din tjänare ska göra allt som min herre konungen befaller sin tjänare. Och Mefiboset åt vid Davids bord som en av kungens söner. Mefiboset hade en liten son som hette Mika, och alla som bodde i Sibas hus blev Mefibosets tjänare. Själv bodde Mefiboset i Jerusalem, till han åt alltid vid kungens bord. Han var halt på båda fötterna. Okay, I could have sat down for that. Yeah, for you a while. Could. Good you night. Should have. Yeah. Mm. So this is actually one of my favorite stories about kindness. Det här är faktiskt en av mina favoritberättelser om godhet, vänlighet. So here we find in Acts chapter 10. Så vi tittar på Apostlagärningarna kapitel 10. Where Jesus went around doing good things. Där Jesus gick omkring och gjorde gott. Bringing healing to people. Och kom med helande till människor. The word healing actually means wholeness. Och helande ordet betyder egentligen helhet. It really is the gospel message. Och det är ju verkligen evangeliets budskap. The gospel message of what we carry. Evangeliets budskap om det som vi bär. There's nothing more important than the gospel message. Det finns inget som är viktigare än evangeliets budskap. It was great then. Det var fantastiskt då. It's great now. Det är fantastiskt nu. But what we carry is we carry this powerful gospel message of wholeness. Men det som vi bär, det är det här fantastiska evangeliets budskap om helhet. And so as the world around us, så när världen omkring oss, gets more and more violent, kommer allt mer in i våld. All it is, allt som det handlar om, it is a picture, är att det blir som en bild of how actually in need of God we are. Av hur mycket vi har behov av Gud. And the way that we fight violence, och det sätt på vilket vi strider mot våld, is by kindness. Det är genom godhet.
We don't operate in the same kingdom as the enemy. För vi verkar inte i samma rike som fienden. The kingdom of God operates completely different. Guds rike fungerar på ett helt annorlunda sätt. Kingdom living. Att leva enligt riket. Kingdom business. Att ha affärer och företag i riket. Kingdom ministry. Att betjäna i riket. All of it operates from a different kingdom. Allt detta sker utifrån ett helt annat rike. So yes, the world will get worse. Så ja, visst, det kommer bli värre i världen. That's what scripture tells us. Det står så i Bibeln. But that's when the call and the power of the church rises up. Men det är då kallelsen över församlingen och kraften i församlingen liksom reser sig. To see the world around us. För att se världen omkring oss. And be able to minister to the world around us. Och så att vi kan betjäna världen omkring oss. And I'll tell you this. Och jag ska säga det här. The enemy always gets the loudest. Djävulen blir alltid som mest högljudd. Right when he's about to get shut down. Precis när han håller på att förlora och tystas ner. In our own lives. I våra egna liv. In the life of the church. I församlingens liv. In the life of your church. I din församlingsliv. The enemy always gets loud. Fienden blir alltid så högljudd. Violent. Och våldsam. When he knows his time is about up. När han vet att hans tid snart är ute. And so in this we have a call. Så i detta så har vi en kallelse. We have a purpose. Ett syfte. And we have an anointing. Och vi har en smörjelse. And I think one of the greatest anointings that we have. Och jag tror att en av de starkaste smörjelser som vi har. In bringing the gospel message. Är att komma med evangeliets budskap. Is the gift of kindness. Det är just den här godheten, så gåva, vänlighet. This story with David. Så den här berättelsen med David. David's just become king. David har precis blivit kung. And Saul, remember Saul was the people's choice. Och Saul var ju den som folket valde. David was God's choice. Men David, han var Guds val. And for years David had been on the run for his life. Och i många år så hade David varit på flykt för sitt liv. And when Saul died, och när Saul dog, and Prince Jonathan died, och Jonathan dog, David didn't rejoice. Så var David inte glad över detta. It talks about where he actually tore his clothes. Utan det står faktiskt att han rev sina kläder. And he wept bitterly. Och han grät bittert. And he asked the whole nation to weep. Och han sa till hela nationen att sörja. He wasn't rejoicing. Han var inte alls glad. Because the one that was after him was dead. För att den som stod efter hans liv var död. He was heartbroken. Utan hans hjärta var brustet. So word would quickly spread through the countryside. Så ordet spred sig snabbt över landet. Because what was common back then. För det som var vanligt på den här tiden. Is that when a new king would come into rulership. Var att när en ny kung kom in i liksom fick sin position. They would eliminate. Så skulle de eliminera the family of the former king. Hela den förra kungens familj. Det ekar väldigt mycket i mina öron här. And so that's where we find this young guy. Så då hittar de den här unge killen. Mefiboset. Nu ska vi se vad han heter här. But that's where we find him. Då vi hittar honom, Mefiboset. It was actually his nanny when he got word that Saul had died, when she got word. När hans barnskötare fick höra det här att Saul hade dött. She picked this young boy up. Så tog hon den här unge grabben. Started running with him out of panic. Och började springa iväg med honom i panik. And she dropped him. Och så tappade hon honom. And it crippled his feet. Och det gjorde att han blev halt på båda fötterna. There was great fear in the land. Stor fruktan fanns i landet. That David would wipe out his family. Att David bara skulle liksom döda hela den här familjen. But instead this is what David does. Men istället gör David det här. In verse 1. I vers 1. David said, "Is there anyone left in the house of Saul that I might show kindness for Jonathan's sake?" David frågade, finns det ännu någon kvar av Sauls hus som jag kan visa godhet mot för Jonathans skull? This entire story, och hela den här berättelsen, is for the sake of another. Är för någon annans skull. David's asking, is there anyone that I can show kindness to? David han frågar, finns det någon som jag kan visa godhet this mot? This is where grace is found. Och det är här vi hittar nåd. This is where kindness is found. Här vi hittar godhet. It's the kindness of God. Det är Guds godhet. That leads us to repentance. Som leder oss till omvändelse. Grace begins around the throne room of God. Och nåden kommer ifrån tronrummet. It is the mercy, the rainbow around God's throne. Den här regnbågen runt Guds tron, det är Guds nåd, barmhärtighet. That revelation speaks of. Som uppenbarelseboken talar om. That encircles his throne. Som finns runt hans tron. And comes down to us. Och som kommer ner till that oss. That is the mercy of God. Det är Guds barmhärtighet, hans nåd. It's one thing when we're given an opportunity. Det är en sak när vi ges en möjlighet to show mercy. Att visa barmhärtighet. And it's another thing to go after it. Och det är en annan sak att liksom sträcka sig efter det. It's another thing to look for it. Det är en annan sak att leta efter sådana möjligheter. David just came into rulership.
Så David, han hade precis fått tronen. So I'm sure he had a lot of things to do. Så han hade säkert massa att göra. I'm sure a lot of people had lots of lists. Jag är säker på att det fanns massa där med massa listor. Lots of things that need to get done. Massa saker som behövde fixas. Yet David is revealing what's most important. Men David, han visar vad som är viktigast. He's revealing the real true heart of a king. Han visar att han verkligen har en sann kungs hjärta. And to be trusted with more, och för att få förtroende till större saker, to be trusted with power, att få förtroende att ha mer makt och kraft, to really be trusted with the kingdom of God, att verkligen få förtroende att bära Guds rike, we have to have the heart of the God, så måste vi ha Guds hjärta. We have to know who God is. Vi måste veta vem Gud är. We have to know what he wants. Vi måste veta vad han vill. And God's heart is kindness. Och Guds hjärta är godhet. And God's heart is mercy. Och Guds hjärta är barmhärtighet. And God's heart is full of grace. Och Guds hjärta är fullt utan nåd. So much misunderstanding these days about mercy. Det finns så många missförståelser idag vad gäller barmhärtighet. Mercy is not license. Barmhärtighet är inte liksom tillåtelse att göra vad som helst. No, I can do whatever I want. Ja, jag kan göra vad jag känner för. Live however I want. Leva precis som jag vill. Lead however I want. Sorry. Lead. Ja, leda precis hur jag känner för. And not have consequence. Utan att det får någon konsekvens. That's a misunderstanding of what mercy is. Det är ett missförstånd om vad barmhärtighet I'll say är. We as the church. Jag skulle säga så här att vi som församling need to get really wise in this area in the coming years. Vi måste under den kommande åren här bli väldigt visa på det här området. I mean, we don't get to make the decision. Vi är inte de som fattar besluten. Who gets mercy and who doesn't get mercy. Om vem som får barmhärtighet och vem som inte får det. But what David was revealing. Men det som David visade is that mercy is wrapped in wisdom. Det är att barmhärtighet är fullt av vishet. And we as the church are going to be called on lots of things. Och vi som församling kommer att bli få ställas till svars för många saker. We're going to have to stand our ground. Och ja, vi måste liksom stå kvar och stå fasta. For the word of God. Vad gäller Guds ord. And understand the mercy of God. Och förstå Guds nåd och barmhärtighet. In a very deep way. På ett väldigt djupt sätt. But that doesn't mean it means license for everything. Men det innebär inte att det betyder att ja, vi kan göra vad som helst. Real kindness and mercy. Sann godhet och vänlighet, barmhärtighet. Always leads to repentance. Leder alltid till omvändelse. That's the byproduct of it. Det är dess biprodukt. It leads us to the throne of God. Det leder oss till Guds tron. It is God's kindness. Det är Guds godhet. That causes us to come to him. Som får oss att komma till honom. So why would David be entrusted so much? Så varför fick David så mycket? Varför litade Gud så mycket på honom? Why would David be entrusted to rule? Varför fick han förtroendet att vara kung? Because he'd already passed so many tests. Därför att han hade redan gått igenom och klarat så många tester. All of those years having to hide. Alla de här åren när han var på flykt och tvingades gömma sig. God was working all this stuff out in him. Så arbetade Gud med alla de här sakerna inom honom. And in that resulted. Och genom det så blev resultatet David had a mercy, att David han hade barmhärtighet, but it was mercy in love and wisdom. Men det var barmhärtighet i kärlek och i vishet. He honored where he was dishonored. Han gav, han hedrade på, där han själv inte fick ta emot någon heder. He loved other people when he was despised. Och han älskade andra människor där han själv blev bortstött. And even though he had the power to kill people. Och även trots att han hade makt att döda människor. Who made his life difficult. Så gjorde hans liv svårt. He didn't do it. Så gjorde han inte det. He focused instead on kindness. Utan istället så fokuserade han på godhet. This is one of the things that I love about David. Och det här är något som jag älskar med David. David didn't allow. David han tillät inte. Other people's behavior. Andra människors uppträdande, beteende. To dictate. Att bestämma. How much of God he was going to have. Hur mycket av Gud han skulle ha. Too much of the time. Allt för ofta. In battle, när vi är i kamp, i strid, in the kingdom, i Guds rike, consequence, I mean circumstance, vad gäller omständigheter, hardship, svårigheter, people's behavior, andra människors beteende, get us all distracted, allt detta får oss så distraherade, and they steal more of God's presence in us. Och ändå så finns det mer av Guds närhet i oss. David didn't allow that. I'm sorry, I think I missed like something David there. Didn't allow. What and happened with the presence of God? He didn't allow anything to steal God's uh-huh. presence from him. David, han lät inget av allt detta stjäla Guds närvaro i sitt liv. And that's God's heart.
Och det är Guds hjärta. It's God's heart for you. Det är Guds hjärta för dig. It's God's heart for me. Och det är Guds hjärta för mig. And so it's one thing to say, yeah, I'm going to show kindness to somebody that I meet on the street. Så det är en sak att säga, ja visst, jag ska visa godhet mot någon som jag träffar på gatan. It's another thing to show kindness to a family that's really hurt you. Men det är en annan sak att visa godhet mot en familj som verkligen har sårat dig. That's put you on the run for many years. Som har försatt dig på flykt under många år. And so there's no self in David anymore. Så det finns liksom inget själv, inget ego kvar i David längre. And now he's ready to rule. Och nu är han redo att now bli kung. He's ready to lead. Nu är han redo att leda. This is the word kindness here translated. Och det här är ordet godhet som översätts här. It means favor. Det betyder favör. It means mercy. Det betyder barmhärtighet. It means loving kindness. Det betyder vänlighet. It means goodness. Det betyder godhet. That is the kindness of God. Det är Guds godhet. That's what David was operating from. Och det var utifrån den platsen som David agerade. But it's costly. Men det är kostsamt. Mercy's costly. Barmhärtighet är mercy's kostsamt. Messy. Och det är ganska stökigt. And it means that we have to die to self many times over. Och det betyder att vi måste dö ifrån oss själva många gånger om. We have to die to being right. Vi måste dö från att behöva ha rätt. We have to die to being comfortable. Vi måste dö från att ha det bekvämt. We have to die to what's being convenient. Eller från det som bara känns lätt och enkelt. And I love this because here David. Och jag älskar detta för här har vi David. He had the power to wipe everybody out. Han hade kraft och makt att bara döda vem han ville. And he didn't do it. Men han gjorde det inte. See, his heart was in the right place. För att hans hjärta var på rätt ställe. He did the opposite. Han gjorde det motsatta. True kindness, sann godhet, is when we have the power to operate one way. Det är när vi har makt att handla på ett sätt. But we choose the low road. Men vi väljer den ödmjuka, den låga vägen. We choose the harder road. Och vi väljer den svårare vägen. We choose the dying to self. Vi väljer att dö ifrån oss själva. That's the kingdom of God. Det är Guds rike. That's how it works. Det är så det fungerar. Not everybody understands it. Men alla förstår inte detta. Not everybody wants it. Och alla vill inte ha and det. And not everybody gets it. Och inte det är inte alla som får tag på det heller. And just like in this story. Men precis som i den här berättelsen. The people around David. Så var det så att de som fanns omkring David. They're quick to remind David. De påminner snabbt David. That this boy was crippled. Att den här grabben, han var ju handikappad. So in their eyes, så i deras ögon, this guy isn't worth anything. Så är den här killen inte värd någonting. He's not something, you know, that to use. Han är inte någon som man liksom använder så. He's not usable anymore. Han är inte till någon nytta. That's not where David's coming from. Men det är inte därifrån David kommer. David's not looking for someone to help him. Han letar inte efter någon som ska hjälpa honom. Or to serve him. Eller som ska tjäna honom. Or to even build his kingdom. Eller ens någon som ska vara med och bygga upp hans rike. He's looking for someone to honor. Utan han letar efter någon att hedra. He's looking for someone to show kindness to. Han letar efter någon som han kan visa godhet now, mot. Now in life, i livet, in ministry, och i tjänst, we have to be very careful. Så måste vi vara väldigt noggranna och försiktiga. That we do not use people. Att vi inte använder människor as tools. Som redskap for our kingdom. För vårt rike. We have to be very careful. Vi måste vara så noga. That we're operating in ministry. Att vi i vår tjänst out of kindness. Fungerar utifrån godhet. Looking at the person in front of us. Att vi ser personen som står ministering framför oss. To the person in front of us. Och betjäna personen seeing som them står as a real där person. Och ser dem som en verklig that's person. What ministry is all about. Det är det som betjäning handlar om. Never do we find Jesus in the gospels. Och vi ser aldrig Jesus i evangelierna. Ever using anyone for ministry. Någonsin använda någon för tjänst. And it is a world mindset. För det är ett världsligt tänkande. To use people. Att använda människor. To use places. Att använda platser. And to use things. Eller utnyttja kanske är ett bättre ord. In order to make ourselves appear better. Att utnyttja sådant för att få oss själva att framstå i bättre dagar. Now I'm saying this. Och jag säger det här. Because this is part of the church culture now. Därför att det här är en del av församlingskulturen nu. Where there's this feeling. När det finns liksom en känsla. There's this pressure. Och ett trick of exaggeration. Av att överdriva. And if somebody's not being raised from the dead, och om någon inte har blivit uppväckt från de döda, then they must not be powerful. Ja, då är de, finns det nog inte så mycket kraft där. Let me just tell you this. Men jag ska säga det här. If I die, om jag dör, don't bring me back. Försök inte återuppliva mig. I want to stay. Jag vill stanna kvar dit jag går då.
But there is a pressure in church culture. Men det finns ett tryck, en press i församlingskulturen. Where we celebrate bigger. Där vi firar det som ser stort ut. The bigger church. Och det som den större församlingen. Over the deeper church. Mer än den församling som är djup. And kindness operates from the deepest parts of who we are. Men godhet, det opererar liksom från den djupaste platsen av vilka vi är. And it's an, it is a world mindset. Och det är ett världsligt tänkande. To operate in a place of using anybody. När vi fungerar i detta att vi liksom utnyttjar någon. It's a world mindset. Det är ett världsligt tänkande. To pray for people so that we look good. Att be för människor så att vi ser bra ut. Kingdom is stewardship. Guds rike, det handlar om att förvalta skap. Whatever God's put in your hands. Vad helst Gud har lagt i dina how händer. How you steward that? Hur du förvaltar det. Will determine what you get down the road. Det kommer att bestämma vad som kommer till dig senare. The greatest gift that we have been given to steward. Den största gåva som vi har fått att förvalta is people. Det är människor. It's what Jesus loves most. Och det är vad Jesus älskar mest. It's why he came. Och det är på grund av dem som han kom. It's why he died. Och det var på grund av dem som han dog. And it's why he rose again. Och det var därför som han uppstod från de döda. This is all about you. Allt detta handlar om dig. In a good way. På ett bra sätt. And this is all about the world around us. Och allt detta handlar om världen runt omkring oss. And so I found even myself as a leader. Så jag har märkt detta att till och med jag själv som ledare. I'm actually most trustworthy. Jag är mest pålitlig. Not by what I know. Inte utifrån vad jag vet. Not by what I share. Eller utifrån what I share. Vad jag predikar eller delar med mig av. But how much I protect. Utan utifrån hur mycket jag beskyddar. You understand? Hänger ni med? It's easy to share. Det är lätt att dela med sig av grejer. In other words, med andra ord, ministry, tjänst, is not about a testimony. Handlar inte om att få ett vittnesbörd. It's not about your ministry. Det handlar inte om din tjänst. It's about the person in front of you. Utan det handlar om den människa and som står framför dig. And how we care for the people in front of us. Och hur vi bryr oss om de som står framför oss. Determines how much God is going to bless on us. Det bestämmer, avgör hur mycket Gud kan hälla in av sin välsignelse i oss. So it's actually a world mindset. Så det är faktiskt ett världsligt tänkande. To look for people. Att se sig om efter människor. To choose people att välja människor that we're going to respect som vi kommer att respektera and that we're going to love och som vi kommer att älska and then we'll value them och sen värderar vi dem. It's a Jesus mindset men ett Jesus tänk to love and honor everyone. Det handlar om att älska och hedra alla människor and to create value och att skapa värde att ge dem värde. We create value in people. Vi skapar värde i människor. That's what Jesus did. Det är vad Jesus gjorde. That's what Jesus does. Och det är vad han gör. And in our culture, och i vår kultur, we tend to look for something valuable. Så letar vi ofta efter någonting dyrbart. And then we say, oh yeah, that's valuable. Och så säger vi, ja, men det där är värt jättemycket. But in the kingdom of God, it's backwards. Men i Guds rike så är det bakvänt. We look and we see people. Vi tittar, vi ser människor. And we say you're valuable. Och så säger vi du är värdefull. We create that value. Vi skapar liksom det värdet. Do you know that all things of value? Vet ni att allt som har ett värde? Like treasures, som skatter, pearls, pärlor, gold, guld is all found around dirt. Allt det hittas där det är ganska så lortigt. It's who our God is. För det är sådan Gud är. The greatest things of value, det som är värt mest, are surrounded by mess. Omges av röra, smuts. That's the truth. Det är sanningen. Most things that are popular, och det mesta som är populärt, are clean. Är rent. Things that get the most attention, det som får mest uppmärksamhet, the oohs and the ahs of things, det där wow. That's not how treasure operates. Det är inte så som skatter fungerar. Treasure is always found around mess. För skatter, de hittar man alltid där det är rörigt. Mercy och smutsigt. Is messy. Barmhärtighet är grace rörigt. Is messy. Och nåd är rörigt. The kingdom of God is messy. Guds rike är stökigt, kindness, rörigt. Vänlighet och att visa vänlighet och godhet. Messy. Det är också ofta rörigt. But here's the thing. Men här är grejen. It's the kindness that causes people to feel valuable. Det är godheten som får människor att känna sig värdefulla. And what you want, och det du vill ha, when somebody's ministering to you, när någon betjänar dig, is the same thing that the people want out there. Det är precis samma sak som människor där ute vill ha. They want to feel like
they're valued. De vill känna att de har ett värde. They want to know they're worth something. De vill veta att de är värda någonting. And because Jesus modeled it for us. Och eftersom Jesus gav oss sitt exempel. We are marked with this. Så är det här någonting som vi inte kommer undan. We're to be marked with kingdom mercy and kindness. Vi ska liksom vara helt märkta av Guds rikes godhet och vänlighet. I know that's why David was entrusted with so much. Och jag vet att det var därför som David fick så mycket och Gud kunde lita på honom så mycket. He really understood the heart of God. Han förstod verkligen Guds hjärta. And the guys around him didn't get it. Och killarna som han hade omkring sig, de fattade inte detta. They didn't see him. De såg inte det. They weren't the ones to bring honor or kindness to this guy. Det var inte de som kom med heder eller godhet till den här killen. Not everybody gets it. Det är inte alla som Not everybody sees it. Inte alla som ser det. Which is why you have to model it. Och det är därför som du måste vara en förebild i detta. It is why we have to walk this out. Och det är därför vi måste leva ut det här. And that's what David was doing. Och det var precis det som David gjorde. David was teaching these guys what was most important. David, han lärde de här killarna vad som var allra viktigast. Now, remember this guy. Kom ihåg att den här killen, crippled, han var för handikappad. Who was forgotten by his nation. Han var glömd av sin nation. He was abandoned by his family. Han var övergiven av sin familj. He really didn't have much worth at all. Han hade inte så mycket värde alls egentligen. But God remembered him. Men Gud kom ihåg honom. And God knew his name. Och Gud visste vem han var. And David knew that God knew his name. Och David visste att Gud visste hans namn. Personally for me, personligt för mig. I just wonder like how many opportunities I'm missing. Så undrar jag, okej, hur många tillfällen missar jag? Because I'm looking for one thing. För att jag letar liksom efter en sak. And what God's wanting to show me is completely different. Och det Gud vill visa mig är någonting helt annat. And many of the times that God will send people to us to minister to. Och många gånger när Gud skickar människor till oss som han vill att vi ska betjäna. They're not on our radar. De finns liksom inte på vår radar. Because they're messy. För att de är så stökiga. They're not people that we would pick. De är inte de slags människor som vi skulle välja. But here's the thing about ministry. Men här är grejen när det gäller betjäning. You don't serve the ones you want to. Du betjänar inte de som du själv vill och väljer. You serve the ones God's placed in front of you. Utan du betjänar de som Gud har satt framför dig. And usually the ones that God places in front of us. Och ofta är det så att de som Gud sätter framför oss have a lot of mess. De har ganska mycket röra i sina liv. And the world's written them off. Och världen har liksom avskrivit dem för länge sedan. And in a lot of ways they've written themselves off. Och på många sätt har de själva också gjort det. But that's why we carry the gospel message. Men det är därför vi kommer med evangeliets budskap. But we won't do this if we don't make it a priority. Men det här kommer inte hända om inte vi gör det till en prioritet för oss. If we don't make it a value. Om vi inte gör det till en värdering. Things become important. Saker och ting blir viktiga. Because somebody makes them important. Därför att någon gör dem viktiga. And this is important to Jesus. Och det här är viktigt för Jesus. And what's important to Jesus. Och det som är viktigt för honom. Is what needs to be important to us. Det måste också vara viktigt för oss. That God uses us. Att Gud använder oss. God always uses his people. Gud använder alltid sitt folk. To reveal his kindness to. Till att uppenbara sin godhet. God always uses his servants. Gud använder alltid sina tjänare. To find the sinner. Till att hitta syndaren. God always uses his servants. Och han använder alltid sina tjänare. To send us to create value in people. Till att skicka ut oss och skapa värde i människor. And remember all through the gospels. Och kom ihåg att genom hela evangelierna. Jesus didn't hang out where it was popular. Så Jesus han hängde liksom inte på de poppisplatserna. Jesus hung out where there was stigma. Utan han hängde där det liksom fanns ett stigma, det var lite tabu så här. So where you find stigma? Så var hittar du det? You find Jesus. Där du hittar det, där hittar du också Jesus. If you want to find Jesus, om du vill hitta Jesus, just see what has stigma attached to it. Okej, titta efter vad som har liksom ett stigma hos sig. See what the world has written off. Och se vad världen har avskrivit och inte räknat med. Where we find what's written off. Och när vi hittar det, is where we find our Jesus. Det är då vi hittar vår Jesus. And sometimes we have to make the effort. Och ibland så måste vi göra en ansträngning. And we have to be intentional. Och vi måste liksom bara ha ett riktigt syfte. Here this guy, it was David who summoned Mephibosheth. Det var så här David, det var ju han som kallade Mephibosheth. But yeah. he had to say yes. Men killen Mephibosheth. I'll just say this guy. Yeah. We'll just say this guy. The M guy. The M guy. Han var tvungen att säga ja.
He had to say yes. Han var tvungen att säga ja. So listen, God's always initiating invitations to us. Så det är alltid Gud som tar initiativet till att bjuda in oss. And he's always using us to initiate invitations to other people. Och han använder oss att ta initiativ till att bjuda in andra människor. And it doesn't mean everybody's going to say yes. Det betyder inte att alla kommer att säga ja. Det är bara en del av paketet. We still have to be intentional in it. Men vi måste vara vad heter there's always walls to encounter grace. Det finns alltid murar att ta sig över innan vi kan stöta på och möta barmhärtighet. For this guy, och för den här killen, and this is really the world around us. Och det här står egentligen då för världen runt omkring oss. This guy had to overcome all of his thought process about the king. Den här killen, han var tvungen att liksom ta itu med alla sina tankar som han hade om den nya kungen. About who David was. Vem David var. Because he had heard all of this stuff for years. För han hade ju hört så mycket om honom i många år. But that's why he didn't search for the king. Det var därför han inte letade efter kungen. The king had to search for him. Utan kungen fick komma och leta efter honom. If you don't know the character of the king, om du inte känner kungens karaktär, you won't trust the king. Så kommer du inte lita på honom. If you don't know who God is, om du inte vet vem Gud är, you'll never trust him. Så kommer du aldrig att lita på honom. And people in the world around us, och människor i världen runt omkring oss, have an idea about the church. De har liksom en bild av församlingen. And it is our job, och det är vår uppgift, our call, vår kallelse, to change what they've been told. Att förändra det som de tror, som de har fått höra. I think I spend the majority of my time, jag tror att jag tillbringar största delen av min tid, breaking down mindsets, med att bryta ner tankebyggnader, ideas and false beliefs, och falska uppfattningar, of who people think Jesus is, vad människor tror att vem Jesus är. And we need to show them the kindness and the goodness of our God. Och vi behöver visa dem vår Guds godhet och barmhärtighet. How many know arguments don't lead people to Jesus? Hur många vet detta, att argument för inte människor till Jesus? It is the kindness of God. Utan det är Guds godhet. That leads people to himself. Som leder människor till honom. And for the church, och för församlingen, we have a job to do. Vi har ett jobb att göra. Because we're having to give a new picture of who our God is. För vi måste liksom presentera en ny bild av vem vår Gud är. And much of the time we have to go to them. Och många gånger så är det vi som måste gå till dem. Because of what they've heard about the king. Sorry. Because of what they've heard about. På grund av vad de har hört om kungen. In our culture today, och i vår kultur idag, people aren't just crippled physically. Så är människor inte bara handikappade fysiskt. They're emotionally and spiritually crippled. Utan även andligt och emotionellt handikappade. People are lost. De är förlorade. People actually don't even know they need to be found. De vet till och med inte ens att de behöver bli hittade. They don't even know it. De vet inte ens om det. They don't even know there's a light. De vet inte ens om att det finns ljus. They don't even know there's other options. De vet inte att det finns andra alternativ. They don't even know about the goodness of God. De känner inte till Guds godhet. They don't even know they don't have to live in bondage. De vet inte att de inte behöver leva i bundna. They don't know it. De vet inte det. Unless we tell them. Om inte vi säger det. Unless we go to them. Om inte vi går till dem. Until we live it out. Tills vi börjar leva ut detta. This guy was so crippled. Och den här killen, han var så handikappad. He referred to himself as the dead dog. Att han beskrev sig själv och kallade sig själv som den döda hunden. And the name of his city was just actually Lobidar. Och namnet på hans stad and var Lobidar. Like a pastureless land. Like a land of starvation. Och det betyder egentligen ett land av svält. This was a town. Det här var en stad. He came from a town. Han kom från en stad. That were kind of known as the forgotten people. Som var känd som det bortglömda folket. Everywhere I travel around the world, överallt jag reser i världen, I see this time and time again. Så ser jag det här om och om igen. Where people feel forgotten. Att människor känner sig bortglömda. And people feel overlooked. Och de känner sig förbisedda. And people feel like God doesn't care for them. Och de känner det som att Gud inte bryr sig om dem och inte älskar dem. And they're crippled. Och de är handikappade. And they're crippled not only physically but they're crippled spiritually and emotionally. Och inte bara fysiskt handikappade, utan emotionellt och andligt. That's why we have the power of the gospel message. Det är därför vi har kraften i evangeliet. It is the gospel of wholeness. Det är ett evangelium som handlar om helhet. It is the healing of body, soul and spirit. Helande till ande, kropp och själ.
So him calling himself a dead dog. Så att den här killen då kallar sig själv en död hund. It reveals who he is. Det uppenbara visar vem han är. It reveals what he thinks about himself. Eller vad han tänker om sig själv. It reveals that he has a victim mindset. Det visar att han har en offermentalitet. And it's kindness that actually draws people from that mentality. Och det är faktiskt godhet som drar människor från den mentaliteten. It's kindness that calls people forth into their destiny. Det är godhet som kallar fram människor ut i deras bestämmelse. It is kindness to reveal that you don't have to live in bondage. Det är godhet som uppenbarar att du behöver inte leva i slaveri, i bundenhet. It's kind. Det är vänligt. When we tell people that there's other options. När vi berättar för människor att det finns andra alternativ. And to live with any sort of those mindsets. Och att leva med något av de här tänkesätten. Whether it be for us. Oavsett om det gäller oss or själva. Or the people around us. Eller människor runt omkring. It will keep us in a bondage. Det håller oss liksom bundna. It'll keep us missing out on things. Och det gör att vi missar saker och ting. And let me just say this. It obviously wasn't his fault. Låt mig säga det här, det var ju såklart inte hans fel. It's not his fault he was crippled. Det var inte hans fel att han it's var handikappad. It's not his fault with the family he was born into. Och han kunde inte hjälpa vilken familj it's han var född in i. His fault that things that he had to walk through. Det var inte hans fel alla de här utmaningarna and som han var tvungen att möta. Same thing for us today. Och detsamma gäller oss idag. Many of you in this room. Många av er här inne. It's not your fault. Det är inte ditt fel. That you didn't have a father. Att du inte hade en pappa. It's not your fault you didn't have a mother. Det är inte ditt fel att du inte hade en mamma. It's not your fault that you didn't have what you needed when you were raised. Det är inte ditt fel att du inte hade det du behövde när du växte upp. It's not your fault that you've been given things that you didn't ask for. Det är inte ditt fel att du har fått saker och ting som du inte har bett om. And many times people think they don't have a power. Och många gånger så tror människor att de inte har någon kraft i sig. This message. Men det här budskapet. This story. Den här berättelsen. Is a message of power. Det är en berättelse som handlar om kraft. It's the power of response. Kraften som ligger i gensvaret. It's the power that no matter what happens to you. Kraften som innebär att oavsett vad som händer dig. You don't have to live by that. Så behöver du inte leva i det. You can come out of it. Du kan komma ut ur det. You can live different. Du kan leva på ett annat sätt. That is the gospel message. Det är evangeliets budskap. One of the things that the Lord's been teaching me the last few years again. Och en av de saker som Herren har försökt lära mig de senaste åren. Is not to be so quick. Är att inte vara så snabb. As to why people are in the messes that they're in. Att säga varför folk är i de besvärliga situationer som de är. Not to be so judgmental. Att inte vara så dömande. It's difficult to show kindness when judgment is present. Det är väldigt svårt att visa godhet när du också har fördömande i ditt hjärta. Now this is what I love about this story. Men det här är vad jag älskar med den här berättelsen. The power of kindness. Kraften i godheten. Not only opens people's eyes. Det öppnar inte bara människors ögon. It not only disarms them. Och det är inte bara så att det avväpnar dem. It brings restoration. Utan det kommer också med att de blir återställda, upprättade. So David didn't just have this guy sought out. Så det var inte bara så att David sökte upp den här killen. He brought him in. Han tog honom till sig. And he restored him back to the palace. Och han upprättade honom så att han återigen fick bo i palatset. Now this is the kingdom. Det här är Guds rike. We're not just going and praying for people, which is good. Det är inte bara så att vi går runt och ber för människor, vilket är bra. We're inviting them into the family. Utan vi bjuder in dem i familjen. The kingdom of God is all about family. För Guds rike handlar om familj. This is all about relationship. Det handlar så mycket om relationer. Those of you that don't have a healthy earthly family. Ni som inte har en hälsosam jordisk familj. You have a spiritual family. Ni har en andlig familj. The church. Församlingen. The church is actually called to fill the gap. Församlingen är faktiskt kallad att fylla det här hålet of what people are missing in their lives. Av det som människor saknar i sina liv. That's what God's called us to. Det är vad Gud har kallat oss till. That's what mothers and fathers are for. Det är det som mammor och pappor är till för. That's what brothers and sisters are for. Och bröder och systrar. Is that we invite people in. Det är att vi bjuder in människor. But we're bringing them into the family. Men vad vi gör är att vi tar in dem i familjen. You've been brought into the family. Du har kommit in och blivit en del av familjen. And this is what I love was David's promise to him. Och jag älskar det här som David lovar honom. He said in verse 7, he said continually you will have a place at the royal table. Han säger i vers 7 att du ska alltid äta vid mitt bord. So as long as David was on the throne. Så länge David satt på tronen. This is how powerful this is. Det här är hur mäktigt det här är. This guy would never have to fear. Så skulle den här killen aldrig behöva vara rädd för. That he would lose his life. Att han skulle bli av med livhanken.
He would never have to fear. Han skulle aldrig behöva vara rädd för that somebody was going to dethrone him again. Att någon skulle liksom ta bort honom från tronen igen. Or take his rightful place eller, again. Eller ta hans rättmätiga plats igen. And that would be a fear. That would be a real fear. Det skulle kunna vara en verklig fruktan för honom. Because he already lived through it. För han hade redan levt igenom det här. And this is what David did. Men det här gjorde David. David removed that fear from him. David tog bort den rädslan från honom. That's kindness. Det är godhet. Kindness is when we don't use people for our own benefit. Godhet är när vi inte utnyttjar människor för vårt eget bästa. Kindness godhet is when we don't hold things over people's heads. Det är när vi liksom inte håller saker och ting över huvudet på folk och hotar dem. Say I'm never going to forgive you. Säg ja, jag kommer aldrig förlåta dig. I'm never going to let you off the hook. Jag kommer aldrig släppa dig av kroken för det här. Or I'm going to always have you have this fear in relationship with me. Jag kommer alltid ha liksom den här, du kommer alltid behöva ha den här frukten i relationen med mig. That's not kind. Det är inte vänligt. It was the kindness of David. Men det var Davids vänlighet, godhet. That restored this guy back to into right relationship. Som upprättade den här killen så han kom in i sin rätta, på sin rätta plats igen och rätt relation. And this is it doesn't end here. Och det slutar inte här. Because what God does, för det som Gud gör, is God honors David's choices throughout his life. Där Gud hedrar Davids val genom hela hans liv. We find later on in Samuel. Vi ser senare i andra Samuel. We find where David had mercy. Att David han visade barmhärtighet. And where David showed kindness. Och där han visade barmhärtighet och vänlighet. And because of what David did, på grund av det som David gjorde, his great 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 grandchildren would benefit from it. Så var det så att hans barnbarnsbarnbarnsbarn fick välsignelser av detta. So this is what you have to understand. Så det här måste ni förstå. Every decision you make. Varenda beslut som du every fattar. Every act of kindness. Varenda handling av godhet. Doing good towards people. När du gör väl mot releasing människor. Releasing people from under oppression. Och befria människor som är under. It's not just for the here and now. Det handlar inte bara om här och nu. It's for the thousand generation. Utan det är för de tusen generationerna. We die to self. Vi dör ifrån oss själva. For our children's children's children. För våra barns barns barn. We serve Jesus for that reason. Vi tjänar Jesus av den anledningen. We serve the God of Abraham, Isaac and Jacob. För vi tjänar Abrahams, Isaks och Jakobs Gud. So it's good that you've been here 20 years. Så det är bra att du har varit här i 20 år. It's good to think another 20 years. Det är bra att tänka 20 år till. I would say plan for 100. Jag skulle säga så här, planera för 100. You want to plan for 100? Planera för 100. And you want to risk today like this is your last day. Och ändå så ska du liksom leva idag som att det här var den sista dagen. Because if God plans to the thousand generation, we should as well. För om Gud planerar för tusen generationer, då skulle vi också göra det. So when you say yes to things, så när du säger ja till when saker, you do things that are selfless for other people, när du gör saker och ting som är osjälviskt för andra människor, you're actually doing it for generations you'll never meet this side of heaven. Då gör du det faktiskt för generationer som du aldrig kommer att träffa på den här sidan himlen. That's what happened to David. Det var precis vad som hände his med David. His great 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 grandchildren. Hans barnbarnsbarnbarnsbarn. They were supposed to be killed. Det var meningen att de skulle dödas. But the kings in rulership said. Men kungen sa. The king in rulership. Ja, den kung som var regerade. Said because of your great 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 grandfather. På grund av din farfars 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 far. You will live. Så kommer du få leva. That's the power of our choices. Det är den kraft som finns i våra val. That's the power of dying to self. Det är den kraft som det finns i att dö ifrån sig själv. Vilket innebär in the kingdom of God. Att i Guds rike. Everything matters. Så spelar allt roll. Everything you do matters. Allt du gör spelar roll. I'll tell you when I was praying for you. Jag ska säga det här att när jag bad för er. One of the things that I felt like the Lord said to say. En av de saker som jag kände att Herren sa att jag skulle säga. Many of you. Var att många av er. Feel like you're always plowing. Känner det som att ni hela tiden plöjer. And you feel like there's not a lot of fruit. Och ni känner att det finns inte så mycket frukt. And it's very frustrating. Och det är väldigt frustrerande. And you see what's happening in different places. Och du ser vad som händer på olika platser. And you compare yourself to that. Och så jämför du dig själv med and det. And you feel insignificant. Och så känner du dig obetydlig. Okay. Let me tell you this first of all. Men det här ska jag säga först. The grass is never greener. Gräset är aldrig grönare. The grass is greener where you water it. Det gräset är grönare där du vattnar det. And it is an illusion to think. Och det är en illusion att tänka.
That other places are better than what you're doing. Att andra platser är bättre än den plats du själv står på. Illusions are just that, they're illusions. Illusioner är precis det, de är bara illusioner. And I felt like one of the things the Lord wanted me to tell you. Och jag kände att en sak som Herren ville att jag skulle säga is that he sees the work of what you're doing. Är att han ser ditt arbete. And some of you, och en del av er, you need to say yes. Ni behöver säga ja. And continue doing the work. Och fortsätta göra Guds verk. Of sowing into generations. När det gäller att så in i generationerna. That you'll never meet this side of heaven. I generationer som du aldrig kommer att träffa på den här sidan himlen. See, we live in a culture. För vi lever ju i en kultur. That everything is now. Där allting handlar om nu. And if we don't have it now, then it must not be God. Och om vi inte får det nu, ja, då kan det ju inte vara Gud, eller hur? But that's not the way that God plans. Men det är inte så som Gud planerar. That's not the way his kingdom works. Det är inte så hans rike fungerar. And I'll tell you this about sowing. Och jag ska säga det här när det gäller att så. If you see all the fruit from everything that you sow. Om du ser all frukt från allt som du sår. You're not planting enough. Då planterar du inte tillräckligt mycket. You're not sowing enough. Då sår du inte tillräckligt mycket. Because you want to sow. För du vill så. Into the kingdom. In i Guds rike. You want to sow into new wine. Du vill så in i Guds rike. You want to new wine. Sow into what God's doing. In i det som Gud gör. Because of what you see. På grund av det du ser. Maybe. Ja, kanske. But it's for the bigger picture. Men egentligen är det för den större bilden. It will be for something much larger than you can ever imagine. Det kommer bli för någonting som är så mycket större än vad du kan tänka dig. And you may not see it this side of heaven. Och kanske får du inte alls se det den här sidan himlen. Many mothers and fathers of the faith. Många är de trons fäder och mödrar. Hebrews 11. Hebreerbrevet 11. God made promises. Som Gud gav löften till. And they didn't see them in their lifetime. Och de fick inte se det i sin livstid. That doesn't mean they won't see it. Det betyder inte att de inte får se det. That doesn't mean they won't see it. Det betyder inte att de aldrig får se det. Just because you don't see it. Bara för att du inte ser det. Just because you don't feel it. Bara för att du inte känner det. Doesn't mean nothing's happening. Betyder inte att inget händer. Amen. Amen. Some of you really need to be encouraged in that. Och en del behöver verkligen bli uppmuntrade i just detta. Keep sowing. Keep persevering. Att fortsätta hålla ut. The Lord's given us the fruit of the Spirit. Long suffering for a reason. Gud har gett oss den andens frukt som heter tålamod av en anledning. It is New Testament. Det står i Nya Testamentet. Let me tell you this. Och jag ska säga det här. Some of the best fruit. En del av den bästa frukten. The best acts of selfless. De bästa like selfless acts. Dying to self. Ja, osjälviska handlingarna. Some of the best fruit takes the longest to grow. En del av den allra bästa frukten, det är den som tar längst tid på sig att växa so och mogna. Så ge inte upp. Some of you are very kind in how you minister. En del är så goda och vänliga i hur ni betjänar. And you're very selfless. Och ni är väldigt osjälviska. And you don't think it's making a difference. Och ni tycker inte att det gör någon skillnad. Kindness is the model that Jesus left for us. Men godhet och vänlighet är den förebild som Jesus gav oss. That is what Jesus said we must do. Det är vad Jesus sa att vi måste göra. So it's not just about being anointed for miracles. Så det handlar inte bara om att vara smord till att utföra it's mirakel. It's being anointed to release the heart of Jesus to people. Utan att vara smord till att förlösa Jesu hjärta till människor. It is the kindness of God that leads people to his throne room. För det är Guds godhet som leder människor till hans tron. So when we operate in kindness. Så när vi agerar utifrån vänlighet och godhet. We're operating on behalf of the king. Så handlar vi och kungens vägnar. Amen. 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 Kindness has the power to disarm people. Godhet, vänlighet har makt att avväpna människor. Kindness has the people to draw people to Jesus. Godhet, vänlighet har makt att dra människor till Jesus. I'll say this. In all of my years of ministry. Jag ska säga det här att under alla mina år i tjänst. The things that I remember the most. Så är det de saker som jag kommer mest ihåg. Is when people were kind to me. Det är när folk var väldigt vänliga och goda mot mig. When people encouraged me. När människor uppmuntrade mig. The power of encouragement. Kraften i uppmuntran. It is the most underused gift in the Bible. Det är den mest underanvända gåvan i Bibeln. And it has the power to change people's lives. Och den har verkligen kraft och makt att förvandla människors liv. It's in you. Och den finns i it's dig. It's already in you. Den finns redan i dig. Amen. Amen. Why don't you stand? Ska vi stå tillsammans? All right, let's do this. Let me just pray over everybody if we could do that. Just put your hand over your heart.
Lägg din hand på ditt hjärta så vill jag be över alla. If you're new here, och om du är ny här, if somebody dragged you here, om någon har liksom dratt hit dig, släpat hit dig, this isn't gonna hurt you. Så kommer det här inte göra ont, okay, eller skada dig. It is important that we bless God's word over us. Men det är viktigt att vi välsignar Guds ord över oss. You know, the enemy's a thief. För fienden, han är en tjuv. And he loves to steal God's word out of us. Och han älskar att stjäla Guds ord från oss. So let's just bless God's word over our spirit right now. Så låt oss bara välsigna Guds ord. Now the Lord is here. Herren är här. So when the Lord is here, when the king is in the house. Så när Herren är här, när kungen är i huset. You don't have to do anything. Så behöver du inte göra någonting. All you have to do is draw near to him. Allt du behöver göra är att dra dig närmare honom, och han är redan här. He's already moving. Han rör sig redan. Like I can feel him come right now. This is the thing that when the Holy Spirit, when the Lord is moving, he just does what he wants. Jag kan känna honom komma nu, och grejen är att när Herren gör någonting så bara gör han det så som han vill. So the Lord is already resting on so many of you. Så Herren vilar redan på så många av er. Just begin to bless that over yourself right now. Så bara börja välsigna det över dig själv just nu. Bless God's presence on you. Välsigna Guds närvaro över dig.